Den gula är nu till floor. Ah, knärgula överallt. Han blockar. Gene. Kom med. Vad i helvete eller? Två in en jag. Ofta lite bit. Jävla horfuskare, knullhuvud. Hax. Du ett skott till en. Annars. Alltså. Jävla horunge. Alltså, man söker ju bara av där man står. Åh! Dålig clown! På. Va? En gula. Oh shit. Det där hände inte. One shot över hela jävla yarden! Va? Alltid ett skott, jävla ilmvass. Dum i huvudet. Va? Åh, oh, jävlar. Alltså, det blir film på när jag skriker va varje gång. Det var han då? Nej. Va? Nej. Åh! Han kom bra. En till, han står och pickar, gå inte fram, gå hål och pickar. Nice det är. Stek det är. Så jag behöver för fan ut och byta ny. Jo. Han på rättar högskoleprov. Ser inte allt för bra ut just nu alltså. Så jävla nice, stek is back on. Vad fan? Det är roligt att vända, vad fan? Trodde verkligen att han hade laggat ur två gånger. Var det touch då? Han är på. Var redan krämig i alla fall. Du, man inte tillräckligt bajsnödig först man får en redig jävla turtleneck då man bajsnödig. Vad är turtleneck? Så att bajskorven hänger ut ur jävla bajshålet. Det är som att en törp en sköldpaddsnacke. Alltid när jag skiter i hårda korvar då börjar jag blöda för att det späcker upp anus. Jag vill se hans jävla 16 bitar. Alltså alltid, varje gång jag skiter numera och det inte är lös skit så börjar jag blöda. Så hälften av pappret är bara blodet. Youtube.